gillar du godis? Vad bra, för titta där bredvid dig. Där finns en påse. Och du kan få den ifall du utför en ganska enkel uppgift. Låter det som en bra deal? Vad du behöver göra är att ta den här flaskan. Där, varsågod. Och ser du den där papperstussen som finns där på bordet? Just den. Lägg flaskan på bordet. Ja. Och papperstussen där vid mynningen. Och allt du nu behöver göra är blåsa in den där papperstussen i flaskan. Tror du klarar av det? Okej. Okay. Varsågod.